Så, hallå. Det här är vi. Okej, hej, välkomna till en ny video. Och just nu så kör vi Natural Disaster Survivor på Roblox. Och här har vi då... Ja, det är fel. Och här har vi då Filip Åkerlind, eller ja, Filip, som heter Puck. Och så har vi Axel. Ja, och så har vi Axel som heter... Ja, nu han flyger iväg så långt. Det ska vara lite roligt här. Gå in! Okej, det var ingen bra idé. Vi skulle aldrig åka för det här på. Vi borde aldrig åka till den här nöjesparken. Vi borde aldrig åka till. Vi borde aldrig åka till den här nöjesparken. Det är ju förfärligt. Axel, du får inte gå ut i... Du vet ju det. Du får inte gå ut och göra såna här konstiga, roliga saker. Ja, du är 5 år, men du har fortfarande regler att du inte får gå ut med det. Ja, blixt. Aaaaah! Gå ut, Axel! Du går till något säkrare ställe. Vi går in med det. Okej, okay, den är platt. Inte den är platt. Och du är den högsta. Jag går till träden. Inte på höga ställen heller. Nej, du, jag tror jag vet det. För blixten slår ofta ner i de här högstäderna. Jag står under ett träd, det är mycket roligare. Ja, jag fastnar. Axel, jag kommer. Men, ja. Filip, det är inte läget att åka karusell just nu. Karusell! Det är inget läget att åka karusell just nu. Jo! Karusell! Jag tror inte skada. Filip, kom på karusell. Det är också. Nej, det får ni inte göra. Ja, det jag har den vita hästen. Ni är galna, förstår ni det? Ja, man rider in i hästen när det är... Ja, det ser ju ut. Ja, det gör det i alla fall. Jag är helt galen. Jag ska köpa hans hund. Jag ska vara så galen som möjligt. Är du säker på det? Jag måste stoppa ner. Nej, är du säker på att du ska göra så bra som möjligt? Nej. Jag var i fängelse, du blev en kotryck. Ja, Glass Office, du skojar. Jag filmade i trea. Ja, alltså... Glass Office, upp! Nej, inte upp. Tänk om det kommer typ en... Tsunami. Nej, inte... Nej. Tänk om det börjar brinna. Eller kommer fangostorm eller meteorregn. Vad tror du händer om man står högst upp? Okej, det är någon storm. Okej. Det kommer moln och det låter. Det kan vara. Tänk om det är sen så. Jag är på våningen näst högst upp innan man går upp på den högsta där jag. Jag står på. Alltså den här stegen här, där jag. Och vad händer? Det kan bli. Flashflur. Ja. Det är min favorit. Min favorit. Jag går upp. Okej, vi går under. Ah! Jag säger ju det är helt där uppe. Det är tornado. Ni kommer att dö. Det är tornado, då förlorar man sitt hår. Ja, jag har redan förlorat mitt hår. Jag tog fall damage. Men ibland... Jag har inget hår! Jag står här för chilla. Jag har glasögon händer. Jag är flintis. Jaha, jag är också flintis. Jag har precis rakat mig av en tornado. Jag måste förlora en arm. Och ett ben! Ja, Filip, det är ingen bra idé. Det är lätt att göra det. Det är ingen bra idé, Filip! Du har ju lärt dig att tornado så ska du slippa bra om så många kropp. Inte längre, jag satt fast i marken. Ja, Filip. Jag ska ställa mig i tornado. Jag med! Puck! Va? Nej! Jag blev utslängd! Jag dog inte! Anton, du hamnade utanför världen. Jo, jag dog. Du blev utslängd av världen. Du blev avslängd av världen. Eller, och Axel tog fall damage. Nej, jag stod på marken och bara... Men tyst, Gustav. Det kan du komma en sak. Vi spelar en video. Ja, just det. Ja, just det. Axel. Nu ska vi ha det lite roligt. Axel. Nu ska vi ha... Jag vet inte. Ja. Men då är det bara jag och Filip här. Ja, jag hoppas att Axel kommer på oss.
Och då har vi teckningen här i studion som heter Filip Åkerlind. Jag är tekniken här i studion. Tredje plats. Ja, men du är fortfarande en tekniker här. Nej, jag är inte alls på tredje plats. Vi är fortfarande på listan. Larsen! Ja! Okej. Upp i raketen. Ja, vi startar raketen. Alla vill upp i raketen. Ja, just det. Det finns det här knepet. Gå upp på den här stolpen här. Alla vill upp i raketen. Fast alltid när raketen... alltid så dör de som är i raketen. Jag ska klättra upp. Nu försvann den. Var? Du vet, landgången till raketen. Okej, då är jag fast. Alfred, vi måste gå och titta på tv. Var? Oj, vad har hänt? Vad är det för grej? Launchland, och du borde sticka. Vad är Launchland? Du vet, raketstället. Oh, nej, raketen trillar över mig. Ja, Thunderstorm! Jag är under raketen! De kommer starta, alltså... Jag är under raketen! Vet inte vad... Jag måste starta raketen! Det är inte röd knapp i raketen, det är bara där när han startar den. Nej, men det är här! Men det där är... Oj, nu har jag ett i liv, så... Jag ska gå på starten, jag ska rädda galaxen! Du startar det. Du måste in i raketen för att starta den! Treåringen ska rädda dagen! Vi måste ha det här tornet... Vi måste veta hur det ser ut på Mars. Ni kan inte hoppa där över. Du har lärt dig, Axel. Du kan inte hoppa så långt. Ibland är det bara lite för jobbigt. Axel som är treåring förstår ingenting och tror att man har jävla i livet. Filip som är den smarta här. Han är helt blivit träffad. Kom, du måste titta på en sak. Jag är ett uppdrag med en video. Kom bara. Vi fortsätter videon alldeles strax. Det här är bara lite jobbigt. Oj. Ja, det där är galet. Vad är det? Vi fortsätter här med hallå. Ja, bra. Jag är fast här fortfarande. Puck! Jag sitter i den här stolen. Puck! Vi överlevde! Du vet inte hur lite liv jag har här, eller hur? Lite. Du, jag har mindre än dig. Jag har sån här liten sträcka kvar. Kolla där. Ser du det där? Okay. Jag har någon liv kvar, för nu hoppar jag ner och tar själv upp. Alltså, där måste vi hälsa på. Här är Puck! Här är Puck och det är... Ja, här är Puck och han är 10 år gammal. Och så har vi, vad heter det? Blablabla, som är ungefär runt 3 år gammal. Nej, han är ju faktiskt 10. Ja, men i spelet är han 3. Och jag vet det. Nu har jag startat raketen här. Men flytta på er, ni klättrar ju i vägen för mig. Fuck you. Vad är det nu då? Nu har jag fastnat i raketen. Just, man får inte svära i YouTube. Nej, det får man inte. Nu kommer raketen starta, Filip. What the? Jag åkte ut ur raketen. Jag åkte ut raketen! Den försvann! Raketen försvann! Raketen var fel och så försvann! Var är det? Är du i raketen? Nej! Jag är död! Jaha, jag åkte ut raketen och överlevde! Ja, det är i och för sig är det stamstorm så... Det är egentligen helt... Det är inte så oberoende. Raketen har försvunnit! Jag överlevde precis genom att jag av en bugg flög ut! Vad händer om man tar en ballong? Man kan ju svämma med den. Ja. Det kostar Robux. Jag tror man faktiskt kommer på mappen. Då kan man lika det. Kan man komma till mappen? Det kan man faktiskt. Man kan hoppa till vulkanen. På, när det är vulkanen står nära den här ön kan man hoppa till vulkanen. Kan man ta en bara om du betalar Robux, för det kostar Robux att... Jag vet det.
Det är Lars Lärn och raketen avfyrades. Stäng dörren. Bra. Fidi blev dött. Men annars så är allt. Okej. Okay. Bra. Vad är du, Filip? Jag blir död. Ja. Jag ska se det hela tiden. Ja. Axel är lite upptagen med annat. Och han är det bla bla bla. Det är längst ner, ja. Den som är så längst ner, det var han. Jag är i högre gruppen. Ja, han är en treåring. Fast en kan... Jag är i högre gruppen, ja. Vad är vi, Alfred? Jag är i tower. Tower, vilket är det? Ni får se. Ja, det är. Filip. Jag är i gruppen. Vi ska rocka där uppe. Rock and roll, rock and roll, nej. Ja, det är jag. Gick över här med här och du. Blocka upp vägen. Blocka upp vägen. Det är ingen bak, det är bara personer bakom oss. Här, jag stannar här nere i trygg. Tänk om du blir flashlurig. Det är en annan person. Tänk om du blir flashlurig. Är det som med annars kan inte vara högt upp? När jag tror det faller kommer ta fall damage. Jag måste dopa någon syvud. Tack så mycket. Tsunami! Filip ner. Vi måste ner. Down for your life! Oh na na, oh na na. Men, oh. Jag såg... Ja, nej.